Johanna här igen. Nu tänkte jag att vi skulle titta på hur bygger man då upp en session på ett pedagogiskt sätt. Vi ska titta på 3 olika modeller, i verkligheten kanske 4. Och vi börjar med 3E-modellen. Och 3E-modellen som ni ser här så är alltså en engelsk modell. Engage, Explore, Explain. Så engage betyder skapa motivation på något sätt, väck ett intresse, en nyfikenhet. Sen utforska det som ni är där för att utforska tillsammans. Och ta ordet utforska på allvar. Det vill säga utforska betyder faktiskt att du tillsammans med barnen eller de unga eller de gamla faktiskt utforskar tillsammans det som ni kommer att gå igenom på tillfälle. Och sen till sist förklara. Förklara varför, förklara vad det är som var viktigt här, förklara om biblioteket, förklara vikten av att de var här. Så det var 3E-modellen. Vi fortsätter till 5E-modellen. Ska vi se så att den står i vägen. Och den är Engage, Explore, Explain. De ser bekanta ut visst. Elaborate och Evaluate. Och här kan man tänka så här. Det beror alltså på temat som du har på din session. Så fundera om det här betyder, om det här behöver vara med de här 2. Det vill säga behöver vi utvärdera det här på något sätt. Oavsett ålder så brukar jag ha med en fråga till sist på mina sessioner. Där jag brukar ställa, vad lärde du dig idag? Eller vad var spännande för dig idag? Eller vad var intressant för dig idag? Och att påminna om att ingenting kan vara ett helt vettigt svar. För det är också feedback till mig. Så att man inte tvingar deltagarna att ha en positiv åsikt när de kanske inte har det. Sen har vi 4A-strategin. Activating prior knowledge, aktivera tidigare kunskap. Acquiring new knowledge, ge ut ny kunskap. Applying knowledge, tillämpa kunskapen på något sätt. Och assessing knowledge, utvärdera kunskap. Och då igen beror det ju på vad är ditt tillfälle och är det faktiskt lärande vi är ute efter eller är det någonting annat. Men 4A-strategin. Sen har vi 4C-strategin. Kritiskt tänkande, kreativt tänkande, kommunikation och kollaboration. Det vill säga att samarbeta på något sätt. Och den här utgår från Montessori-pedagogiken och det här Montessori-pedagogiken är när vi vill att elever ska bli mer självständiga och att vi inte bara trycker i dem kunskap på något sätt. Och här betyder det då att vi börjar med liksom kritiskt tänkande. Vad vet de från tidigare? Vad kan de från tidigare? Hur liksom tänker de kring den här saken? Sen att vi går över till kreativt tänkande. Nu ska vi utveckla någonting nytt. Det här kan man göra jätteenkelt med en burk med lappar. Och så får barnen eller de unga eller de gamla dra 3 lappar var. Och sen ska de hitta på en story utgående från det här. Varmt tips om att börja använda storytelling på biblioteket också. Det är en annan ingång till läsande det också. Att kommunicera på något sätt. Och att sen samarbeta kring någonting. Här har vi då class. Och det betyder då capture their attention. Det vill säga skapa motivation och engagemang redan från början. Lead, börja med målen. Det vill säga vad är det vi ska utgå från. Utvärdera kunskap som det redan har. Aktivera ny kunskap. Det vill säga alltså att vi på något sätt tillför en ny kunskap. Och sen solidifiera med en utvärdering. Och den där utvärderingen ska man tänka så att det är en till chans att repetera. Och det gör att barn och unga och äldre kommer ihåg innehållet mycket längre. Och att sen som lärare summera det du har tänkt. Och nu är det din tur. Din tur att fundera på vilka av de här modellerna skulle du kunna använda för att bygga upp ett bra tillfälle. Men i all sin enkelhet är ett bra tillfälle fortfarande det här.
en inledning där du berättar vad som kommer att hända och hur det kommer att hända och varför det är viktigt eller meningsfullt. En avhandling där du går igenom det som du redan har presenterat som mål, och så går vi in i själva uppgiften eller temat eller vad det sen än är. Och sen en avslutning där vi tittar tillbaks och summerar innehållet, vad vi har tänkt med det, hur vi har visat på någonting och så vidare. Så att din tur.